Och nu, mina vänner, ska vi komma i stämning. För vi ska nämligen få nästa föredrag av Björn Magnusson Staff från Lunds universitet. Och han är lektor och ämnesansvarig för museologin, eller hur? Ja, men vad? Och du ska prata om samlingar, kulturella och kommunikativa minnen. Tusen tack! Och det är ju väldigt hedersamt här att få stå här och tala inför en sån kunnig församling. Jag höll på att säga att det är ju trevligt att det är så många kunniga människor i Lund här idag. Men det kan ju missförstås att det inte är kunniga personer här i vanliga fall också. Men att se så många extra ansikten komma hit är ju synnerligen trevligt. Och särskilt då om man jobbar med museer, kulturarv och de här magasinsfrågorna. Om man ser till människan och om vi ser till magasin, så kan man säga att det allra mest spännande och underliga magasin som vi har, det är ju faktiskt det som vi har här uppe. Det som vi balanserar på den här skrangliga ryggraden och som då försvaras av egentligen ett skal som bara är som, nästan som ett äggskal. Väldigt skört, men tänk på allt det fantastiska som faktiskt ryms i det magasinet som vi har här inne. Och det här magasinet är ju då kopplat till minnen. Och också hur vårt jag skapas i relation till föreställningar om det förflutna. Hur minnena skapar vårt jag. Och givetvis, det finns många olika sorters minnesforskning. Vi har ju till exempel den medicinska minnesforskningen som ju är väldigt angelägen att genom att nu när vi når högre och högre åldrar så kommer ju också då frågan om demens till exempel och livskvalitet. Och här är museerna involverade i de här frågorna med till exempel minneslådor och artefakter som för personer som lider av demens faktiskt ändå kan höja livskvaliteten betydligt. Men det är inte om de här medicinska minnesforskningen som jag kommer att tala om idag, utan det är då minnessociologi. Och att minnena är inte bara någonting som är individuellt eller kopplat till våra minnessystem, utan det är minnena uppstår och lever och utvecklas i mötet med omvärlden. Det är där våra jag och våra identiteter skapas. Och på 1930-talet så började utvecklas i Frankrike en minnessociologisk forskning. Och en av de här stora namnen, det är Maurice Al-Halbwax. Några av de punkterna som han tar upp i sin forskning, jag har försökt få ner de här, det är att minnen, de är då inte bara kopplade till individuella erfarenheter, utan att de relaterar till händelser i det förflutna som individer inte nödvändigtvis måste ha upplevt personligen. Och det här är ju en bärande tanke i väldigt mycket av det som vi talar om är som för kulturarv, för museiarbete. Och likadant också, vad är det som gör magasinen relevanta? Vad är det som bevarar sin magasin? För ibland talar vi ju om museer och kulturarvsinstitutioner som minnesinstitutioner. Och magasinen är då en central del i detta. Men kollektiva minnen, de bidrar också till att forma gruppmedvetanden och förståelsehorisonter inom samhället. Kort sagt att vi är, när vi talar om identiteter så är det ju inte bara jag som individ, utan det är också min koppling till kollektiv. De kan vara stora, de kan vara små och vi ingår alla, det vet ni, i många, ett oändligt antal olika typer av kollektiv. Men det som knyter dem samman är just minnet.
Och här har vi två andra namn, och Jan och Alaida Assmann. Och det här är två tyska forskare som är nu ledande inom minnessociologin och som har använder sig av tre olika begrepp som behandlar förhållandet till förflutenhet. Och de här begreppen är ganska intressanta, och jag hoppas att de här kanske skulle också kunna vara intressanta som instrument eller redskap när man diskuterar minnen och i relation till magasin. Så att själva innehållet i magasinen inte bara reduceras till en fråga om ett hanterande av föremål. För det är också vad de här tingen betyder. Och där har vi kulturella minnen, kommunikativa minnen och historia. Och kulturella... Oj, nu slog klockan. Klockan klämtar för mig. Kulturella minnen, minnespraktiker, och de är egentligen minnespraktiker, den här typen av kulturella minnen, de har funnits i alla tider. Det är någonting som konstituerar människan, att man genom olika riter, praktiker, utser vissa platser till särskilt viktiga, alltså en koppling till det mytologiska. Men sen från 1800-talet så har de här då ofta haft en nära koppling till de offentliga institutionerna. Och de är då, har nära koppling till makt. Det är, kan vara religiösa samfund, det kan vara ett politiskt parti, det kan vara ledningen i en nation. Men det har också att de kulturella minnena binder samman större grupper, och de har då ofta en koppling till det offentliga. Och här har ju då från 1800-talet framåt museerna spelat en stor roll. Och här ser vi då ett exempel på ett föremål som först uppbevarades eller bevarades i Topkapus, alltså det sultanpalatsets arsenal i Istanbul, men som då bevarades som trofé, som minne över erövringen av Konstantinopel. Och det här är då en bysantinsk kätting som spärrade Gyllene hornet. Och som sagt, när det här forcerades så var det här det som beseglade Konstantinopels öde och kanske en av de viktigaste troféerna. Och det här är också någonting som då blir till en myt i skapandet av det osmanska riket. En relik som då också givetvis faktiskt är bevarat. Och nu bevaras det på Armémuseum i Istanbul. Ser vi en annan typ av kulturella minnen, så är det någon här som kan gissa vad detta är? Detta är Kemal Atatürks officerskadettsklass. Sådana toppstudenter. Och här ser detta är ju... Givetvis man har varit noga i detalj med att återge hur det här rummet har sett ut, och man har klätt dem här i den typen av dräkter som Kemal Atatürk hade. Men någonstans kanske vi ändå såg det verkligen ut så här jämnt och ständigt i Kemal Atatürks officerskadettsklass. Nej, här skapas ju också att minnen formeras ju också i samtiden och med olika syften. Och här har vi då ett exempel då på egentligen den mytifiering som sker kring Kemal Atatürk och som också är central i skapandet av den moderna turkiska nationen. Eller har varit så tills idag.
Ser vi en annan typ av kulturella minnen så ser vi det här. Här är det tillskrivet en plats. Och detta är nu, vi såg Kättingen tidigare, det här är ett av tornen i Konstantinopels murar, numera Istanbul. Och i den nuvarande politiska ledningen med Recep Erdogan som då istället lyfter fram andra typer av minnen, i andra typer av kulturella minnen, omformar ett nytt offentligt minne. Omformar, försöker omforma en identitet som i vissa stycken avlägsnar sig från det Atatürks minne. Och texten här står en nation, ett, en fana, ett folk. Från del som har läst historia så får man lite vibrationer från en annan del av historien. Det är inte säkert riktigt att det här är samma vibrationer som man får i Turkiet. Men kopplingen här då till Konstantinopels Konstantinopels murar, erövringen av staden, Mehmet, sultanerna. Tendens till andra typ av kultur. Nu behöver inte kulturella minnen alls vara av ond karaktär. Tvärtom, museer har en uppgift att arbeta med kulturella minnen. Det är också samhälle, kommer också av sammanhållning. Att det är de här minnena som betyder någonting. Och vilka är det vi väljer ut? Det här är från Istegade i Köpenhamn, och bakom den här stjärneradio så formerades då en av de viktigaste danska motståndsgrupperna under andra världskriget, Holger Danske. Och det här är då faktiskt en rekonstruktion. Det var här stjärneradio hade sitt kontor, men fasaden omskapad. Och här ser vi då mitt i den danska alldagliga eller vardagen en referens tillbaka till motstånd och civilsamhälle, civilmotstånd. Men som också då kan vi karakterisera som kulturella minnen. Och de som har minnen från motståndsrörelsen, levande minnen av och deltagit själva, de blir ju färre och färre. Men det jag kanske ska prata mest om idag, det är kommunikativa minnen. Och kommunikativa minnen, det är minnespraktiker som relaterar till mer begränsade och privata områden. Alltså de som vi har i vår familj, bland våra vänner, bland våra bekanta. Och kommuniceras ofta genom anekdoter, berättelser, och som också givetvis har en tendens att omformas genom tiden, men som kanske också egentligen det är kittet som håller alltså våra nära vänskapsrelationer tillsammans och släktskapsrelationer också för den delen. De här kommunikativa minnena har en tendens att vara ganska korta. De är bara i regel på kanske en 80-90 år. Många av oss kanske minnen från farföräldrar och morföräldrar. Men hur många av er har klara minnen eller anekdoter som kommer från farfars far eller mormors mor? Nej, där börjar de någonstans försvinna. Ett museum i Istanbul som skiljer sig ganska mycket från Armémuseum och de andra offentliga eller de andra statliga museerna är Oskuldens museum, som skapades av Orhan Pamuk, öppnade 2012 och invigdes 2012, fick priset för som bästa europeiska museum, European Museum Award 2014, och som är ett museum med
aspirationen på att vara ett samtida, ett något annorlunda men dock ett samtidshistoriskt museum över Istanbul. Museet, eller Oskuldens museum, är egentligen ett koncept som består av två delar. En roman, som en del av er kanske har läst, och sen ett museum. Och i romanen, som är en kärlekshistoria, består en stor del av historien hur huvudpersonen Kemal bygger upp en samling som han förvarar i en lägenhet med objekt, föremål kopplade till hans älskade Füsun. Föremål som man snattar till sig, själ till sig. På ett sätt skulle man mycket väl kunna beskriva Kemal som en stalker. Det kanske kan finnas en del i detta, men han är en besatt samlare. Han är besatt av minnena av Füsun. Och vad vi ser här, det är en av de här installationerna på museet. 4213 cigarettfimpar, alla rökta av Füsun. Och när han då går in i denna, så ser vi här också hur de här har blivit katalogiserade, eller där man kan se proveniensen, var de har blivit rökta, och där de då också är daterade när. Och där man genom då den typologi som Kemal har utvecklat kan se vilket humör var Füsun på när hon fimpade cigaretterna. Och det här är, kan ju då te sig något maniskt, om man säger som så. Och skulle man se det här hos någon som hade varit en bekant, så hade man ju börjat leta efter utgången och ursäkter för att lämna det ganska så snabbt, kan jag ju säga. Men samtidigt här också, så i boken så görs en del referenser till Nabokov. Och författaren Nabokov, som var en dedikerad fjärilssamlare. Alltså de entomologiska samlingarna. Och där är ju, finns bland annat i museet i Harvard. Han som, och ser man på de här cigarettfimparna, så är de ju precis monterade som fjärilar. Man känner säkert igen det. Men som sagt då, återkopplat till minnen och de här efemära minnena som ofta är så flyktiga och försvinner. Och de här, det som är vardagslivet. Och det här är då en av ambitionerna med museet, om vi ska säga de museala ambitionerna, är just att försöka fånga en del av vardagslivet. Och hur fungerar det här? Och det här är någonting som jag har haft ett forskningsprojekt om, där jag har gjort ett antal besökarintervjuer på Oskuldens museum. Vad är det folk får ut av det här? Vad är det det framkallar? Och här kan man ju säga att här finns två olika sorters kategorier. De besökare som har sett museet eller läst boken och sen går på museet. Och för dem så är det ju att boken tar en materiell form. Det som är en fiktion blir verkligt. Ja, men här finns ju Füsuns örhänge. Här finns hennes fimpar. Här finns hennes klänning. Alla de här objekten. Men det är nästan ännu intressant att se på de som inte har läst boken. För på dem, då blir den här utställningen mer enigmatisk, mer gåtfull. Men inte desto mindre väldigt givande. För de här föremålen, de lockar fram de kommunikativa minnena. Huvuddelen av besökarna till Oskuldens museum kommer inte från Turkiet eller Istanbul, utan de är från andra delar av världen. Och när man ser på många av objekten som finns utställda, så är ju det här vardagsföremål som på ett sätt är universella. Men de lockar fram olika minnen.
Och här har vi ju, kan vi läsa, ett av de allra vanligaste hemmagasinen som vi har är ju en byrålåda där vi knör ner saker och magasinerar mer eller mindre systematiskt. Och det här, den här montern, det representerar då den städning som görs efter en person som har dött, Fusuns pappa Tariq Bey. När då egentligen de här föremålen på ett sätt också blir en slags sammanfattning av Tariq Beys liv. Och det här... när jag har gjort de här intervjuerna så är bland annat med en äldre kvinna i 70-årsåldern som var där tillsammans med sitt barnbarn. Och hennes första spontana kom: det är trevligt att minnas saker tillsammans. Det vill säga att man ser föremålen, och det här skapar ju en dialog mellan barnbarnet och mormodern, och där det är, man blandar sina minnen helt enkelt och man stärker banden. Och många av de här föremålen lockar ju också fram en typ av minnen, triggar minnen som man inte har tänkt på väldigt länge. Och det här är ju någon aspekter, om man nu talar om betydelsen av ting och föremål i magasin, som är väldigt oförutsägbara, men som jag tror kan ha en väldigt stor betydelse för museibesökare. Vi vet inte exakt vilka minnen de kommer att trigga, men vi vet att de kommer att göra det, och det är av de här kommunikativa minnena. Jag kommer att nämna här också med de kommunikativa minnena att där finns en annan aspekt, och när vi talade om kultur eller kulturella minnen så har vi talat länge om historiebruk, och det känner vi ju alla till, men för Jan och Alaida Asman i deras begreppsvärld så är historia en alldeles särskild praktik. Och det är en akademisk praktik som börjar utvecklas under 1700-talet och 1800-talet. Bland annat Leopold von Ranke i Tyskland, och där den är källkritisk och analytisk, där det finns en metod och den är teorianknuten, alltså den är ganska så abstrakt. Givetvis så är det så att historieforskare eller etnologer eller de andra akademiska disciplinerna faktiskt på ett sätt kan sägas ha utvecklats ur museer, men idag så är det kanske då mer enskilda institutioner som samverkar med minnesinstitutioner. Men att man ser på historia som en särskild praktik, och den har då den här kritiska dimensionen som man inte ser i kulturella minnen eller kommunikativa minnen. Och det här är, där har det nu under de senaste åren öppnats möjligheter faktiskt genom den digitala utvecklingen med att vi faktiskt kan komma åt kommunikativa minnen, bevara, och att de faktiskt också kan bevaras. Att vi kan få det som tidigare har varit hänvisat kanske framförallt till muntlig kommunikation finns nu på nätet. Och många av er känner säkert till här, du vet att du är från Borås. Du vet att du är från Tomelilla, de här sajterna som finns där. Man lägger ut bilder och så kommer det då olika typer av associationer på de här. Och de här är, tittar man på många av de här kommentarerna och sajterna eller Facebookgrupperna som finns, så är det här, så det är kommunikativa minnen som kommuniceras på de här.
Med att bilden föreställer en fotbolls match och sen så helt plötsligt så går den här diskussionstråden in till att ja, men var inte han som har nummer 11 bror till hårfrisörskan på Storgatan? Jo, och så börjar man prata om hårfrisören istället. Så jag menar, det är den typen av associationer. Och det här finns också över hela världen. Här har vi Glasgow och Glasgow City Heritage har gjort en utställning, en analog utställning av bilder och med kommentarer också hämtade från nätet. Och här är ju också där man kan gå runt och titta på bilderna och verkligen interaktiv. Och här är då en av kommentarerna. Det är the people in these pictures. Det är en kommentar från nätet och det är ju en, ska vi säga då, en ganska atypisk kommentar från de här, du vet att du är från sidorna, men som ändå säger någonting. The people in these pictures caught at work, rest and play are our people, our antecedents, and like us they lived, loved, laughed and worked in Glasgow. As unfamiliar as they might appear today, they lived in the same tenements as us, walked the same streets, and in some cases drank and danced in the same venues as we do today. The barrier between us and them is gossamer thin. Med andra ord, här har vi då bilder som tillgängliggörs. Tillgängliggörandet av vad som finns i magasinen, om vi nu talar om det digitala tillgängliggörandet, kan ju också öppna för kommentarer. Och hur tar vi vara på de här? Det är kanske ingenting som, alltså det kan bli oändligt stort, men det är någonting som också öppnar för för den potential, de skatter och de minnes framkallare som faktiskt finns i många av våra magasin. Och om man då tittar på historia här, share your memories, och här kan man då skriva analogt, det är ju inte alla som är på Facebook, faktiskt är inte alla på Facebook, jag vet inte om ni har märkt det, men så är det ju. Men det jag vill avsluta med att säga här är ju också att de här minnena, de kommunikativa minnena som samlas in, är också väldigt, väldigt intressanta just som historiska dokument. De säger minnena, de kommunikativa minnena som samlas in på nätet eller som ackumuleras på nätet, de säger någonting om vår egen tid. Vad är det vi minns? Vad är det vi läser in i bilderna? Och det här är ju en guldgruva för framtida idéhistoriker och mentalitetshistoriker. När man vill veta någonting om förhållningssätt till det förflutna i 2017. Så med de orden och med tanken på att det här liksom är kulturella minnen, kommunikativa minnen, kanske kan vara intressanta redskap och begrepp för att använda sig av inom diskussionen med magasin och vad som ryms i dem. Så avslutar jag där. Tusen tack. Det här var jätteintressant, det här med minnet som en magasin. Och jag fällde nästan en tår när du sa det här. Det är trevligt att minnas saker tillsammans. Ja. Det var väldigt rörande. Ja. Och då undrar jag lite grann, kan vi ärva minnen? Kan jag ärva någon annans minne? Ja, på ett sätt kan man säga att det är vad de här kommunikativa minnena är. Ja. Att där är de
Vi för ju över, på ett sätt man ärver genom att man berättar. För nu kan man ju tänka så här att dotterdottern i det här fallet, hon kan ju berätta det för sina barn när hon skapar en bild av en person som har betytt någonting för henne. Det var precis vad jag kände när du berättade det där. Där blir det här att genom det här bandet som skapas och genom den dialogen så är det ju också att samtidigt som öppnar på för ett sätt att få mormodern att få en inblick i sin egen avkommas. Just det. Bild och minnen. Och det här var då bara ett exempel. Det finns ganska många exempel på det här med hur minnen kan överföras. Men det är ju det här att de har en begränsad livstid. Ja. Och om man då talar om ärva och om man talar om alltså vad våra institutioner kan göra, så är det ju intressant. Kan vi fånga de här kommunikativa minnena på något sätt? Ja. Och där görs ju nu en del arbeten alltså inom till exempel dokumentationen av många av de flyktingar som kommer hit. Och där tror jag att de föremålen, de berättelserna, de intervjuerna som har gjorts kommer att betyda oerhört mycket för de som kanske har fötts på flykt eller kommit hit som spädbarn, när de kommer att försöka skapa sig sin bild av vem är jag och hur hamnade jag här. Just det. Jag tror att det är en utställning på Medelhavsmuseet i Stockholm just nu där många syriska flyktingar har fått berätta just sina minnen och berättelser. Kan det här utnyttjas i utställningar inom demensvården eller så också? Jag tror absolut att det kan utnyttjas inom demensvården. Och sen så samtidigt också, jag tror det här är någonting som väldigt många tycker är spännande och intressant. Mm. Mm. Och det här kan man ju säga, så när man tillgängliggör magasin eller föremål som finns i magasin till exempel. Mm. Och det här finns ju olika möjligheter till kommentarsfält och annat, och där de här också kan leda till att personer som samma intressen får kontakt med varandra. Så jag tror ju att det finns en otrolig potential nu i magasin som faktiskt också kan påverka en hel del tänkandet kring museerna. Mm. Givetvis bygger det här också på att föremålen faktiskt finns kvar. Mm. Exakt. Och jag tror att våra magasinsförvaltare här sitter som på nålar och vill ställa frågor nu till dig. Kan det stämma? Har vi några frågor här i publikum? Då har vi personer som går med mikrofoner här så att ni kan säga vem ni är och vad ni arbetar. Så har ni möjlighet att ställa någon fråga till Björn. Mm, var inte blyga nu. Ja. Det är ju, jag älskar den här salen, men det kanske inte är den som är den mest inbjudande att få ställa spontana frågor i. Ja, men jag har varit med på en del samlingsforum och det brukar vara så att de värmer upp lite grann. Ja, utmärkt. Ja, så att det kommer lite senare. Jag kan passa på då att bara ställa, för jag hinner det, eller hur? Ställa en fråga. Ja. Du var inne lite grann på falska minnen när du kom med exemplen här från Istanbul. Hur vet man att alltså, en situation upplevs ju olika? Yeah. Och Orhan Pamuk har ju skrivit själv om det i den där. Oh, ja, absolut. Pamuk leker ju verkligen med det fiktiva och det autentiska. Och vad är det? Minnena gör ju på ett sätt, delvis också för att man kanske ska urskulda sig själv, så har man en tendens att frisera minnen. Men det som man kan säga nu som sker, och det har varit intressant att vara i Istanbul precis under den här tiden när intressant men nedslående också kan man säga, men här ser man ju också den betydelse som kulturarvsinstitutionerna ändå har. Om man ser på den bild, om man talar om falska minnen, eller rättare sagt om man talar om falska minnen, men där det bara ges en minnesbild. Mm. En minnesbild som inte får stå oemotsagd. Där vi bara har en fana och där vi bara är ett folk.
så är det nästan som att vi har bara ett minne. Och i det sammanhanget så är det intressant att se på hur besöksantalet under loppet från kuppförsöket förra året och fram till nu har stigit. Det är väldigt många fler Istanbulbor som kommer till museet. Och det här är då snarare hur man kanske faktiskt som ett korrektiv eller som ett alternativ, det här lockar fram de egna minnena. Mm. Inte nödvändigtvis det som propageras ut i ett större sammanhang. Mm. Och på det sättet så har det varit väldigt intressant att se hur flera av de här museerna faktiskt påverkar. Ja, har blivit en frizon för tänkandet. Just det, men han får ha kvar sitt museum. Än så länge. Och där kan man ju säga då att det han har ett Nobelpris som gett honom en viss dignitet. Ja. Men än så länge så är det ju faktiskt museerna som är där det framförs andra röster. Kanske inte då främst de statliga museerna, men de andra museerna. Mm. Tack ska du ha. Hade vi någon fråga här? Ja, där borta har vi en fråga. Jag kan bara berätta, det är ingen fråga, men apropå detta ämnet. Mitt namn är Petra Wern och jag jobbar på Göteborgs konstmuseum som konservator, målerikonservator. Jag kan bara berätta att det är väldigt hälsosamt att minnas. Det pågår ett sånt nationellt projekt på flera museer i Sverige som heter Möte med minnen. Där en grupp patienter med Alzheimer och demens bjuds in till museerna med en anhörig och så går man på en speciell visning när museet är stängt och lugnt och tyst och minns tillsammans. Så att det pågår faktiskt redan. Mm. Tack. Strålande. Men då tycker jag att vi ger dig en jättestor applåd, Björn. Tusen tack.